guys want to. Hej allihopa! Nu står vi här i vårt center i Jönköping. Med Sorab, tillsammans med sin fru Sofie, kommer vi kunna öppna det här centret inom väldigt, väldigt kort. Vi jobbar väldigt hårt just nu för att få det här centret på plats. Sorab har målat och fixat här de senaste dagarna. Maskinerna har hittat sin plats. Vi har en reception som börjar ta form. Vi har en del där ni som medlemmar då ska få kunna komma in och slappna av. Ni som redan är medlemmar vet ju att den här delen av vårt center är lite hjärtat. Det är här vi umgås, lär känna varann och hittar en väldigt skön känsla innan och efter vår belastningsträning. Om ni hänger på så kan vi bara få kika lite kort hur det ser ut just nu. Det är en härlig korridor där maskinerna då kommer att gå på rad här i turordning. Och där vi står just nu så kommer vi ha våra modaliteter med compression boots och PEMT-teknologi. Så det är vår biohacking som kommer pågå här tillsammans med de här fantastiska maskinerna. Längre in i lokalen så jobbar vi ju såklart med powerplates, så vi kommer sätta upp en station här nere med handtag och mattor som man kan jobba. Och även här borta i hörnet kommer vi ha den möjligheten. Längst in så har vi ju möjligheten då att mäta bentäthet och sitta och samtala med er. Så här inne har vi byggt ett litet kontor som kommer fungera alldeles utmärkt. Toaletter, förvaring, det är allt vi behöver i ett fungerande Ossistrong Center. Sorab, how are your feelings? Jönköping will be our next location together with Göteborg. Are you excited? Extremely, extremely excited. As you can see, a lot of work has been done here, and we are so ready for you to come and try the machines and enjoy the center. So beautiful view. Maybe we can show a little bit of how it looks like. It's a beautiful day, cold, yeah. But you'll get to always enjoy this view over the lake, so that's an extra. Yeah. And last question. There's another center opening at the same moment in Göteborg. Which center will be the most successful? Let's cheer for both. Yeah. Good answer. Good answer. We're working together. Och ni är välkomna på båda. Vi öppnar som sagt här i slutet på januari, februari. Vi jobbar hårt. Så till alla er som lyssnar här ikväll live så ska ni veta att väldigt, väldigt snart så finns vi up and running här i Jönköping och Lindome tillsammans med Stockholm och Malmö. Vi ses så länge. Vi ses. Hejdå.